Vad är AIK? Vem är AIK? Fråga vem som helst och du får ett svar. För likt solen i vår sköld är AIK den idrottsklubb som allt det andra kretsar kring. Vi är allsvenskans självklara mittpunkt. Fotbollssveriges brinnande eld. Det här är inget vi själva hittat på. Att det är AIK mot inte AIK. Se bara på vad de skriver. Vad de tycker. Hör bara på vad de sjunger. Vår motståndare behöver inget namn. För vi är allas motståndare. Vi är allas derby. Allas sömnlösa natt. Från tid till annan är vi vår egen motståndare. För kompromisser och passion går inte ihop. Men inget förenar oss som kampen mot de andra. De namnlösa. Det är en mot alla. Alla mot en. Och vi trivs med det. Men allt detta vet du redan. För alla vet vad AIK är. Vad AIK inte är. Och allt vad det innebär. Vi är AIK. Vi är inte ni.